börja? Ja. Tack så mycket. Sofia, examinerande docenter i Stalandi. Ni har erhållit både en kandidatexamen men också en yrkesexamen. Men efter erhållen examen så stannar inte lärandet, så fortsätt vara nyfikna på ny kunskap, fortsätt att använda ett kritiskt förhållningssätt, sök och värdera kunskap och följ kunskapsutvecklingen. Hen har genom hela sjuksköterskeutbildningen visat utmärkta kunskaper inom omvårdnadsvetenskap. Med ödmjukhet i det patientnära vården har hen på ett utomordentligt sätt uppvisat ett professionellt förhållningssätt och djup förståelse för betydelsen av både evidens och goda ämneskunskaper samt vikten av helhetssyn i såväl närstående perspektiv som teamsamverkan. Mot denna bakgrund är hen en utmärkt ambassadör för sjuksköterskeprofessionen och Sophiahemmets högskola samt en värdig kandidat till ett stipendium från prinsessan Kristinas stiftelse undertecknat av hennes kungliga höghet prinsessan Sofia, Stockholm den 20 oktober 2022. Och välkommen upp för att ta emot stipendiet av prinsessan Sofia
Amanda Olsson. Och nu ska vi få lyssna till och vi...